Ja, då har vi nu lämnat Hotell Belvedere och följt kusten ner till Novigrad. Och på vägen har vi varit inne och kollat till Umag. Men här nere i Novigrad är mycket charmigare. Och eftersom solen inte sken igår så åkte vi upp och kollade grottorna. Och där hade de en olmen. Och olmen är en fisk som jag mer kallar ödla. Som har inga utvecklade ögon eftersom den lever i mörkret. Och sen tog vi och körde bergsvägar upp till Grozny och kollade på konst. Och sen åkte vi tillbaka här till hotellet och gick ut och åt Seaside. Och vi hade ju förväntat oss en solnedgång i havet, men tyvärr dök det upp några moln 10 minuter innan. Och vi testade på det, ortens specialiteter som heter svampen. Tryffel heter svampen. Tryffelmedaljonger käkade jag. Sen gick vi hem till hotellet och slappade. Och just nu ska vi strax, eller är vi på Hotell Sitar. Och fördelen har att jag parkerat bilen precis här. Så nu lämnar jag bilden. Och hotellet ligger precis vid en gammal stadsmur.